Du hittar så dunka brännvin. Ja, alltså är det någon vloggtittare som fattar vad de säger den här, så ska de prisa så alltså. Ja, Kalle, var är vi på väg? Vi är på väg till Estocolmo. Ja, det är ju du som är på väg dit. Jag ska till Uppsala på ditt uppdrag, Uppsala Paddelcenter. Och sen ska jag ha helgen i Stockholm, jag också på, vad blir det? Paddelverket Älvsjö och Värmdö Paddel. Men du ska stanna ett tag nu. Ja, men tanken är väl att jag håller till uppe i Stockholm ett tag nu. Vi får se hur länge det blir. Men coronakrisen har ju förflyttat mig på sätt och vis från Madrid hem till Sverige. Och nu i Sverige så kommer det bli i Stockholm. Får kika på dem lite också. Ja, ah, visst. Jag kanske ska snacka upp där. Men jag ser inte bakom där. Men jag... Du löser det. Det är några dagar sedan SM avgjordes. Så med det så har jag en svensk mästare i bilen. Hur känns det spontant när du hör det? Ja, men det har jag ju sagt till dig nu i dagarna liksom, att jag har haft lite svårt att plocka in den där känslan liksom, av att ha vunnit SM och allt vad det innebär liksom. Men nu efter några dagar så började det faktiskt kännas, det började kännas riktigt bra. Jag har fått smaka på det lite och det känns riktigt bra att ha gjort det och att ha gjort det tillsammans med dig och med Dan. Så ja. Hur upplevde du den helgen? Från start till mål? Men det var... Alltså, vi var väldigt fokuserade egentligen. Jag var jättenervös torsdags, fredags, för då var det lite medvetet, inte hittade på så jättemycket saker utan mest försökte slappa, träffa någon kompis och så. Sen så från och med då fredags var det ju fullt fokus på turneringen och på spelet i helgen. Så sen när vi väl började komma igång och spela matcherna så var vi helt inne i bubblan i princip. Och så... Nej, det var rätt väldigt fokuserat faktiskt hela helgen. Vad har du för knep för att komma in i den där bubblan? För det är ju inte helt oviktigt när det ska spelas stora och tuffa matcher. Ja, men jag brukar vara ganska noggrann med när jag kommer till en hall och jag ska spela tävling och det är matcher, så vill jag värma upp rejält såklart och försöka ha lite tid för mig själv inför varje match. Samtidigt i bästa fall kanske kan värma upp lite tillsammans med min partner. Sen är jag väldigt noggrann med mellan matcher att försöka komma iväg från hallen. Jag behöver den här pausen från tävlings miljön och från kanske alla resten av alla människor och så som är där för att, och alla spelare som är där för att tävla och ösa, och såklart alla går för att vinna, och jag kommer jättegärna ur den miljön i varje fall när jag inte spelar match, så det hjälper mig rätt så mycket när jag är iväg och tävlar. Det blir ju faktiskt enormt intensivt med alla intryck och vad ska man säga, gå igenom matchen flera gånger när folk frågar och sen är det alltid massa bra matcher igång som man kan fastna vid och ja. Så det är nog inte fel att stänga av den. Vad vill du säga liksom, vad har det varit den stora utmaningen för dig med att ställa dig på andra sidan banan ett tag? Fast jag skulle säga att alltså jag har ju en riktig killer bredvid mig just nu på backhandsidan som heter Danne Vindahl. Och Danne, när Danne är i zonen så är Danne farlig
från i stort sett alla delar av banan. Och jag som forehandspelare då, min uppgift är ju egentligen på banan att få Danne att blomma ut på sätt och vis liksom. För han har helt fantastiska resurser och väldigt aggressiv spelare, så för mig så blir det ju egentligen att försöka vara kanske den stabila i paret när jag själv kommer från att vara den, från att vara rock and roll på banan liksom, och försöka använda smash och avgöra och grejer, så att det har definitivt varit det att ta den liksom den trygga, lite mer stabila rollen på banan och acceptera att det finns en hel del bollar i mitten där jag inte ska in och pilla, utan det är Danne som ska vara där. Så det skulle jag säga är den största utmaningen, ta steget tillbaka där liksom. Och det blir ju också lite grann en grej jag kan hjälpa till med, att se en mönstret och motståndarnas plan, att sätta dig i spel så mycket som möjligt, så kan jag ju tipsa om att nu är det du som får vara rivig liksom, för att vi vill ändra den matchbilden liksom. Eller så ser man att gång på gång på gång så spelas Danne in, då blir det mer att då vill ni båda vara där. Ja. och då kan det behövas lite hjälp med vem som ska göra val. Ja, precis. Vem som ska vara den största tuppen på banan. två tuppar i hönsgården. Ja. Inget annat du kommer att tänka på när det har varit den här konverteringen? Jag tänker direkt, om jag får säga något, att det har nu varit väldigt utbildande rent paddelmässigt för er båda. Ja. Att börja spela ihop och egentligen bara bestämma sig för att det här ska fungera. Ja. Ja, men det har ju varit en resa, för jag menar dels för min då konvertering att gå över och spela på andra sidan från allt vad det innebär. Jag känner ju idag att jag är kanske mer komplett paddelspelare, eller att jag förstår spelet på ett annat sätt när jag kan spela på båda sidorna. Och sen så har det ju också varit det att få kanske mig och Danne och laget att funka på och utanför banan, och att vi liksom ska förstå varandra. Vad behöver du, vad behöver jag för att vi ska kunna ligga på rätt nivå och i rätt zon sen när vi går in och tävlar tillsammans. Du vill ha liv och rörelse, Danne vill inte ha lika mycket liv och rörelse runt om sig. Ja, men jag gillar ju tango och kommunikation kanske under spel, mellan spel, mellan bollar, sidbyte. Och Danne är kanske lite mer van vid att liksom vara inne i sin bubbla och gillar liksom att ha den här känslan. Som jag har tolkat det i varje fall. Så att, nej, men vi är lite olika där. Paddel helt enkelt. Jag personligen utifrån min roll kan ju tycka att man lägger alldeles för lite tid i par. Som testar till höger och vänster om att spela ihop och så här. Just kring att förstå varandra. Och bara för att en är på ett sätt så är det inte fel. Och det gäller till ganska stor grad att acceptera att en laddar på ett sätt, en annan laddar på ett helt annat sätt, och då får man ju mötas någonstans på halvvägs, vilket jag tycker ni har gjort extremt bra liksom. Vi hade en upplevelse i Trelleborg som inte var riktigt lika synkad. Ja, nej. Ja, men det var ju första tävlingen egentligen där vi spelade en hel tävling tillsammans, så fick väl känna lite mer på varandra, hur vi funkar ihop men det har verkligen känts som att vi har växt från match till match liksom. Vi har förstått varandra bättre. Och jag ser ju inte detta så specifikt för er två, utan så här är det ju garanterat i alla par. Ja. Frånsett att kanske om man går ihop med sin bästa polare sedan 20 år tillbaka, som man kan på ett annat sätt liksom. Ja. Så lägg mycket mer jobb på att förstå varandra och acceptera
att det är ett jobb som behöver göras även som par. Att leta efter den här riktiga nyförälskelsen och tro att det ska klicka direkt, det har jag i alla fall skrotat sedan länge. Ja, men rent statistiskt så finns det väl rätt många fall där partnern bör eller ska bytas ut snart för att komma upp till nästa nivå. Och statistiskt sett i många fall så är det säkert, har det nog inte med det att göra, utan ofta så är det säkert saker som man kan lösa i lag, helt enkelt, i par. Jag tror 50% ungefär av alla äktenskap i Sverige ser sitt slut någon gång, men paddelpar är nog bra nära 100% och långt över 50% redan efter två tävlingar. Det har väl sina naturliga förklaringar också, får vi hoppas, men ja. Hur mycket saknar du Spanien och livet i Spanien? Mycket. Jag har ju varit där sista åren liksom, och man blivit van vid deras tongång och jargong och kultur och alltihopa liksom, och mycket kompisar där nere som man saknar också, men sen så världen är väl säkert knappt lik på något ställe i världen just nu, så att Spanien just nu är kanske inte Spanien som det brukar vara liksom. Sen så har det ju varit jättemycket positiva saker med att vara hemma i Sverige just nu också. Och jag känner väl själv att det finns ju helt andra träningsmöjligheter för oss spelare i Sverige nu än vad det kanske fanns för något år sedan också. Det blev ju dessutom att ni alla nästan samlades på samma punkt i Skåne. Jag tänker på Simon, Dan, Douglas, ja, plus alla som redan bor där liksom. Så, ja. Men det är svårt faktiskt. Kan man in, det var ett tag var det väldigt mycket. Ett tag var det väldigt mycket resor, dels mellan Sverige och Spanien, men också i Spanien såklart. Och det är lite hatkärlek till resorna liksom, för att det är ofta de man kommer ihåg och man tycker att det var ett fantastiskt kul när man tänker tillbaka. Men sen de här alla restimmarna och sånt var lite sega ett tag. Ligga och pendla för mycket och flyga flygplan och grejer. Det var inte så himla, det är väl kanske inte favoritgrejen. Sen gör det ju inte lättare för dig när du bokar flighter via Irland och allt vad det är, ja, ner till Spanien. Jag vet inte. Ja, men gjorde jag det? Ja, men det hade jag kanske någon gång. Ja, det var det kanske. 20 euro är 20 euro. Ja, 20 euro är 20 euro. Slutligen, det här coronaåret, vi får väl hoppas att det stannar vid ett år, även om vi inte vet någonting. Men hur har det varit egentligen från mars och framåt? Planen ändrades ju, kan man säga. Ja. I början så sög det. Jag kände verkligen liksom hur hans planer grusades, och man var nästan arbetslös ett tag när World Padel Tour-tävlingarna som jag var insiktad på inte blev av, och även tävlingarna i Sverige inte heller blev av, så det var lite såhär, jaha. Som tur är så är ju fantastiskt med människor runt om som har hjälpt mig att liksom se pausen på ett annat sätt. Och sen så har det blivit jättebra nu med att vi har kommit igång med mycket tävlingar i Sverige, och det, dels att touren här känns som att det håller på att trappas upp ett snäpp också, och padden har ju fortsatt växa i Sverige samtidigt också, så att även ifall vi inte kan säga att världen är helt som vanligt nu, så är det fortfarande att jag känner själv att jag har fantastiskt mycket roligare nu än vad jag hade när corona-utbrottet kom liksom. Där stod det allt stilla, kan man väl säga, i några veckor innan man visste varken ut eller in. Ja. Ja. Nu har jag frågat dig jättemånga frågor. Vad vill du fråga mig? Inte ett skit. Vad
Vad käkar du till frukost i morse? Gissa, exakt samma som alltid. Andreas gjorde så här att han tog en deciliter gröt och la ner i en skål. Och så hällde han i lite vatten i den skålen, rörde runt och så lite salt, och så drog han in det i mikron. Sen så tog han Ica jordnötssmör crunchy. Och sen så med lite hallonsylt till det. I morse. Hade du banan i också? Korrekt. Banan idag eftersom jag skulle stå på banan. Okej, okay, jag förstår. Ska jag inte stå på banan så är det... Och så en kopp kaffe och lite vatten. Du får ge mig micken när jag kommer. All right. Nej, jag ska inte säga något. Nästa fråga då. Hur har det varit att dras med mig och Daniel Windahl när vi har varit hemma i Sverige från mars? Först och främst så det vände ju mitt år upp och ner lite grann, för min tanke var ju att vara mycket i Spanien med dig och er, eller med dig främst. Sen har ju Danne kommit på här under året, så jag fick ju steppa upp och hand om två heltidssatsande, försöka hjälpa så mycket som möjligt, och vad ska jag bidra med och hur får vi ihop detta liksom. Och då var det väl inte, när ni dök upp och kom fram till att ni skulle vara hemma, så var det väl inte helt såklart att ni skulle spela ihop heller. Det var jäkligt utvecklande för mig. Mycket mer utanför banan också än man kanske kan tro. För det är enormt mycket om att sortera rätt i alla möjligheter som finns och hamna i rätt mood och så. Sen på banan under träningar och så. Det här är ju viktigt för er och ni vill ha känslan och så. Om vi bara kör om 5 poäng i något sammanhang på banan, så i någon övning, så vill ni ju vinna båda två. Så att det är ju inte alltid två solstrålar på banan precis. Och där kan ni komma väl till pass och ha din syster timmen efter, som alltid är god och glad liksom, och lättar upp det lite. Det är inte alltid två stycken ginger shots med lite citron i som står glatt och väntar på nästa bandeja på banan. Det är inte bara sann paddelglädje. Så det kan faktiskt som tränare vara lite utmanande ibland att se förbi. För bakom där är det ju vinnarskallar som vill någonting. Men det kan vara positivare. Sen köper jag det fullt ut. Jag hade varit ännu grinigare själv om jag... Och jag är det när jag tränar liksom. Så det är väl den som kommer upp som det som har varit bakom att sätta planen och steppa upp och kunna ta hand om det här projektet liksom på ett hyfsat sätt. Så är det ju just den här att en tisdag morgon kan bli så här om det inte går bra för er. En tisdag morgon kan leda till en hel tisdag. Ja. I princip. Lite så. Jag kan väl säga, jag har förstått rollen som tränare i padel på ett helt annat sätt, och jag har behövt göra det. Och det är ju tack vare att ni har varit hos mig. Ja, men jag hade ju en jäkligt intressant fråga, och min tanke var väl egentligen att vad känner du har gett dig mest som tränare? Är det att nu under denna tiden som du liksom har haft mig och Danne lite som försökskaniner, kan man säga, så här lite som försökskaniner, och fått liksom och jobba med oss och utveckla oss, eller känner du att det gör mest för dig att ha kanske mentorer inom väldigt duktiga professionella tränare och kanske framgångsrika professionella tränare från Spanien, eller till och med coacher som kanske är verksamma inom andra idrotter i Sverige för den delen? Vad känner du ger dig mest och liksom utbildar dig mest som coach, som tränare? Ja, jättefråga. Men
Alltså, det känns som olika faser för att överhuvudtaget kunna ge sig på att ta hand om spelare som kör heltid. Så behöver man ha något att falla tillbaka på. Och det har jag ju fått från de tränarna som jag har följt länge och mycket och varit i dialog med i flera år egentligen. Sen när det här dök upp och coronaperioden kom, liksom var ett faktum och ni kom hem och frågan kom, så kändes det väl först som jag har, vad ska jag göra? Men sen så var det ju bara att växla upp och förstå vad blir min roll i detta, för det är så många olika aspekter. Och just när coronan kom så var det ju rätt så gjutet att köra en period där man verkligen kunde förändra någonting. Och i ditt fall var det ju främst på fyssidan. Vi valde att lägga in ett ryck. Men vad som har gett mig mest, det är nog just detta året när jag har haft riktigt skarpa projekt. Och när jag dessutom har hela tiden varit i kontakt och bollat vad jag har upplevt, hur jag har känt mig, vad vi har velat utveckla med paddeltränare, ett par stycken då mot Spanien kanske främst, och sen de här coacherna eller tränarna med andra professioner som Johan på fysen eller Emma på det mentala, hur vi har sytt ihop det. Det har gett mig otroligt mycket, och det i slutändan det är ju att jobba praktiskt med händerna i jorden eller händerna i syltburken som man lär sig mest. Liksom. Det var lite det jag tänkte. Ja. Det är det praktiska som du känner har gett dig liksom mest eller gett dig mest skinn på näsan kanske? Ja, sen ja, så har det ju blivit. Men för min del var det ju lite att se till att bli redo för chansen kom. Typ. Ja. Jag gick ju inte och tänkte på att jag skulle få den rollen under detta året, utan då har det ju mest varit att vara bollkanon de få tillfällen när ni har varit hemma i Helsingborgs trakten liksom. Det är väl det, så att för mig har det ju gett helt otroligt mycket, och jag säger inte att jag har spikat uppdraget på något sätt, men det har blivit bättre och bättre, och jag kommer aldrig se mig som klar som tränare, och den dagen jag gör det så tror jag inte att jag kommer fortsätta med padden, utan det är hela tiden mer att förstå. Sen du och jag har jobbat längre. Danne kom in men egentligen fullt ut i augusti liksom, när vi började jobba mer ihop. Och då var det en helt ny individ att förstå. Och det där har blivit kanske min största takeaway detta året. Att du måste förstå det hela. Det finns liksom inte bara ett sätt att spela padel. Det finns inte bara ett sätt att var i bubblan. Ni, just era olikheter har gett mig otroligt mycket att förstå. Och sen då att sy ihop det har ju varit sjukt intressant. För det har ju verkligen börjat ifrån grunden och förklara att det du behöver, det är inte det som Danne behöver. Och så tvärtom. Och sen så har det liksom närmat sig mer och mer där. Och det kommer jag ha jättemycket nytta av. Och jag jobbar med mina juniorer på samma sätt. Och några andra projekt jag har fått in nu också. Det har hjälpt mig otroligt mycket. Det får jag tacka för, att du ville vara lite försökskanin. Det är lugnt, det är lugnt. Vi är glada att ställa upp. Det är lugnt. Så länge du får oss att vinna. Nej, men det är en rolig väg, och det är liksom en utveckling som vi gör tillsammans på något sätt. Kan man ändå säga. Ja, men samtidigt som du utvecklas som tränare så utvecklas ju vi förhoppningsvis som spelare. Ja, och det är skitkul att göra det ihop. Och så ha respekten för varandra i det. Att ingen är komplett. Att man inte har den förväntan. Utan, för jag tror liksom att... För det blir ju lite som jag upplever det. Att jag kämpar ju minst lika hårt för att kunna vara tränaren. Ja. Som ni kämpar för att vara spelaren. Ja. Liksom. Och då tycker jag det blir rätt kul. Sen så... Jag pratade med någon förälder på SM till exempel, så bara, ja, nu ska jag coacha en match liksom, så vad säger man, och hoppa in och ta en match med spelare man inte känner och inte vet hur de är i matchsituationen och allt sånt. Det har jag kommit fram till att det är så extremt lite du kan bidra med om man jämför med hur du kan bidra om du verkligen har varit med. Jag har ju sett dig
fullständigt i zonen och ostoppbar. Och jag har också sett dig frum som ett lamm på banan liksom, och helt vils, alltså, ja. Och hela tiden förstå vad man ser och nu behöver vi göra detta, nu är det dags för en lavett, nu är det dags för att klappa på axeln. Ja. Så från att ha varit extremt taktiskt inriktad i min coachning så har jag nästan gått över helt till att, ja men en grundplan, sen är det bara att vara mentalt rätt i matchen. Ja. Verkligen. Du har ju varit med på den, du var antagligen min första coachade match och, ja. Och min hittills sista liksom. Ja. Ja, men jag, det finns ju olika liksom tolkningar och sätt, och alla gillar vi olika, men om man går just till den delen som är matchcoachning, så jag skulle säga i många fall det här med att liksom, okej, okay, man har en ursprunglig tråd och sen så får man liksom, så litar man på den planen, och så får spelarna ta sin egna take på den planen, ja. Lite, ja. Men vara med och påminna och så vidare, det är svårt för mig att liksom lägga på för mycket, för att jag har fortfarande spelarperspektivet, men jag har märkt själv hur du har ändrat också, ja. För innan var det väldigt mycket använda boken, och nu använder du inte den lika mycket. Jag använder inte den mot dig, jag använder den ännu mer mot mig själv, för att konstatera att funkar vår grundplan, är vi plus där vi vill vara, och då pratar inte jag om det mer, utan då uppmuntrar jag bara till att fortsätta och lita på det här. Och sen så ibland inför vissa skeden, vi har haft några 4-5 läge där det behövdes ett break eller där vi ska knyta matchen, att man påminner om vissa grejer, att var inte för neutral i positionen, titta inte för mycket nu, våga liksom, och så. Och då, om ni hade gjort det själva eller ej, det kommer man aldrig få svar på liksom, men där känner jag att man kan bidra mest liksom. Och sen skapa trygghet kring hela grejen, och skärma av, försöka vara lite paraplyet under tävlingen om det är många som tycker mycket eller något sånt här liksom. Så ja, nu ska vi se, vad är den, nu får jag nästan dra ner den skärpan där. Ja, nu syns vi igen. Nej, men nu hade inte jag några mer frågor, så jo, du måste ta en till. Jo. Nu får du faktiskt ställa upp. Vilken är din favoritglassmak? Ja, efter sommaren i Åhus så då försökte gänget där och få mig till en komplett gubbe. Så rumrussin, sabayone eller mandelbiskvi bör jag svara om de ska bli nöjda. Men jag är kvar lite på traditionellt blåbär, tycker jag är för fint. Med chokladdoppt också, att man inte missar en enda kalori. Jag är ju för övrigt helt fallit över på mandelbiskvi. Ja, så du blir gubbe 13 år före jag. Yep. Snyggt. Fråga mig om hur resten av hösten ser ut. Hur ser resten av hösten ut då, Andreas? Ja, men det har varit lite före SM och efter SM. Jag har lite tränarutbildningar nu som ska göras och levereras. Annars tänkte jag faktiskt hålla mig i Helsingborg en hel del och fokusera lite mer på färre grejer. Mina juniorer och spelarna jag har i Helsingborg, och sen ta det lite därifrån. Det behövs fokuseras lite. Gå ner från femman till fyran kanske? Nej, vi kör femman fast på färre grejer. Okay. Ja. Och sen får vi se. Rätt för det så dyker det upp någon kattvikare i trakterna igen som ska ha träning. Yeah. Ja. Det vet man aldrig. Nej, det vet man verkligen aldrig. Vänta, jag kan köra snacken. Stängde du av den? Nej. Med det så avslutar vi det här lilla surret till vlogg på resan upp till Stockholm. Vi har 2 timmar kvar drygt. Och så får vi se när vi ses via en vlogg igen. Om inget annat så håll utkik på
min YouTube-kanal. Har en massa spännande grejer på gång nu i sidbytesstuk. I slutändan så vill jag att det ska vara en utbildande kanal, inte bara inbjudande. Så vi ses snart igen. Ha det jäkligt gott. Ja, jag vet inte när vi ses i vloggarna, men förhoppningsvis snart igen. Att jag får komma in på ett litet gästspel med Andreas.